Jag heter Karin Tilliander och jag jobbar som utbildare på NOMOR. Framförallt håller jag livestreamade utbildningar och väldigt mycket till yrkeshögskolor. Det är för studenter som i framtiden ska jobba i livsmedelsbranschen. Där håller jag utbildningar inom livsmedelshygien, mikrobiologi, kvalitetssystem, kvalitetsarbete och även råvarukunskap. Och jag heter Linda Johansson och jag håller flertal olika varianter av utbildningar, både på plats, ute hos kunderna och digitalt via Teams då framförallt. Och jag utbildar bland annat inom områdena livsmedelshygien, rengöring som jag brinner mycket för. Det finns en stor vikt i att lära sig allt om rengöring. Också allergier och specialkost. Jag har utbildningar i HACCP. Och kan även föreläsa om hälsa, alltså hålla hälsoföreläsningar. Hej, jag heter Nimbe Parisio och jobbar också som utbildare. Den som jag kan mest utbilda är livsmedelshygien, HACCP, VACCP, TACCP, MAD-SPIN. Det kan också, man kan säga alla kurserna, man kan göra på svenska, engelska och spanska.